Ja, då har vi kommit fram till veckans mest önskade artist. Och jag har med mig en liten pojke här. Vad heter du? Anton. Anton heter han. Och han har skrivit ett brev till Tratten som jag ska läsa upp. Hej Tratten, jag heter Anton Karlsson och är 6 år. Jag bor på Västra Storgatan 40 i Gnesta. Jag har ett kassettband med Jerry Williams som jag har lyssnat på jättemycket snart i ett helt år. Det är väldigt bra band tycker jag. I vintras när Jerry Williams var på tv, då var det så sent så att jag somnade. Mamma och pappa försökte på alla möjliga sätt att väcka mig, men det gick inte. Jag bara sov som en stock. Därför skulle jag vilja se Jerry Williams i Tratten. Hälsningar Anton. Så därför ska vi ge Anton och alla andra tittare Jerry Williams! Go! Shine on the one that's gone.